det blev ju så att du blev blöt om fötterna, Ture. Ja, det räknas nog som... Nej. Knappen är ju blöt. Är den? Jag är bra på att lägga upp min träning. Jag visar hur jag tränar för Anders Gärd ut. Ja. Han sa, fortsätt att träna som du har tränat för du har fått bra resultat. Men du sätter inte på dig några plastpåsar. Jag är mindre än andra. Men jag sätter inte resultat. Det är Gore-Tex-skor. Gore-Tex-skor? Så det behövs ingenting? Nej, inte sådana. 15 gånger 800 meters intervaller.